Zlatan Andersson i backläget. Komarek söker Gallo istället och returen kommer ut och då kommer också 3-0 Pontus Andreasson. För Luleås del så väntar match på tisdag borta mot Skellefteå. När Pontus Andreasson... Mark Sondell spelar 5-5. När Engsson gör sitt andra mål i matchen. Episkt där. Senast i Jokerit. Och fortsatt tryck här nu från Luleå. Det är 3-0! Den småländska dialekten, den släpper han inte. Och där sitter 2-0! Jack på att utöka sin ledning. Eller sin ledning. Andreasson med skottet i mål! Det går snabbt. Vilken farlig väg han väljer där. Det blir 2-1. Albert Johansson igen som ligger bakom slarv. Och då kommer det här läget. Pontus Andreasson. Spel 3 mot Peder som gäller maximalt 5 minuter. Och här är en jättemöjlighet för Pontus Andreasson. Den letar sig i mål. Ullmark. Har Erik Gustafsson med sig. Gustafsson och så är det turen för Pontus Andreasson. Och är det 2-0. Läppis där på nytt. 40 sekunder kvar på utvisningen när Pontus Andreasson utnyttjar. Det är Andersson behåller pucken i offensiv del och sätter står ett uppfel och nära och dubbelnära och där kommer pucken. Ström och Omark igen. Läppiste. Andreasson lägger in det. Visst han kvitterar Pontus Andreasson med 1-0 kvar och det tredje. Straffen för Andreasson som har varit en av matchens bättre Luleåspelare. Ja, det är en jättebra variant. Precis. Luleå fullt gäng och kan komma in här på mot 1-situationen. Andreasson har med sig Brännström. Andreasson. Yeah. Kan nog rädda få bort den där. Andreasson igen som testar och den gången sitter den i mål. Alex Horna får inte ut den. Tyrvena inne framför mål. Här är han fri. Det är Andreasson i stolpen in och det är 4-2. Omar håller i den. Spelar via Tyrväinen, Läppistö, Andreasson och Luleå gör 3-2! Mark, bra spelat! Så Pontus Andreasson kvitterar! Passed off to Andreasson, here is Omar. So shifting that shot, scores! And it's Luleå, it is the top line! And it got off a shin pad, right back come Luleå. Irvine, it's got a man in front, the pass across, shot, scores! Guess who? Pontus Andreasson! And Samuel Lepisto to Andreasson to Omar, quick one-touch passes, right back! There's the hat-trick, Pontus Andreasson! Omar rör sig inåt, han är så bekväm när han tar sig fram på det, och genom Pontus Andreasson! Mark spelar just för Andreasson. Här ingen är Andreasson. Prövar att göra mål. Och som han gör det! Leino här söker passning. Ja, det var ett riktigt bra. Så kommer ett friläge för Andreasson. Räcker ut i sitt målsätt. Och han gör mål! Han gör mål! Såklart! Vem annars än... Mark. Läppister. Andreasson tar avslutet. Och pucken är i mål! För Omark. Omark håller i. Tittar upp och så spelar han för den här stolpen! Och det är mål för Luleå och det är Pontus Andreasson!